videobloggen idag tänkte jag prata om en övning för folk som är axlar. Som är jättebra för oss som sitter och jobbar med mus här och har dålig hållning. Så det är jättebra övningar så får man lite bättre hållning. Så då kan man köra den här. Ta jättelätta vikter. Jag tror att man kan köra utan vikter. Många som inte är så tränade. Och här kör bara på en kilo nästan. Stå så här. Axelbrott isär med benen. Så luta från så här. Anka. Och så raka armar. Och händerna så här då. Handflatorna. Så långt bak du kan. Här vrider man. Så att tummen ner. Ännu mer bak. Så ner igen. Upp igen. Långt bak du kan. Tummen ner. Ännu längre bak.